Kära kristna, den här stilla veckan har vi samlats till aktläsning. Vi kommer under veckan att sända aktläsningar från Vörå församlings tre kyrkor i Vörå, Oravais och Maxmo. I kväll följer vi med Jesus till Getsemane trädgård, där han svettas blod och lider för världens synders skull. Välkommen med. Kristi lidandes historia, andra akten. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget, till andra sidan av Kidrondalen. Sedan kom lärjungarna att tvista om vilken av dem som skulle anses vara den störste. Då sade Jesus till dem: kungarna uppträder som herrar över sina folk, och det som har makten låta kalla sig folkets välgörare. Men med er är det annorlunda. Den största bland er ska vara som den yngste, och den som är ledare ska vara som tjänaren. Vem är störst, den som ligger till bords eller den som betjänar honom? Är det inte den som ligger till bords? Men jag är mitt ibland er som er tjänare. Ni är det som har stannat kvar hos mig under mina prövningar. Och samma kungavärdighet som min fader har tilldelat mig, tilldelar jag er. Ni ska få äta och dricka vid mitt bord i mitt rike. Och ni ska sitta på troner och döma Israels 12 stammar. Vidare sade Jesus till dem: i natt ska ni alla komma på fall för min skull. Ty det står skrivet: jag ska dräpa herden och fåren i jorden ska skingras. Men när jag är uppstått ska jag gå före er till Galileen. Jesus fortsatte: Simon, Simon, Satan har utverkat åt sig att få sålla er som vete.
Men jag har bett för dig att din tro inte ska ta slut. Och när du en gång har vänt tillbaka, så styrk dina bröder. Då svarade Petrus, även om alla andra kommer på fall, så ska inte jag göra det. Jesus sade, sannerligen, redan i natt, innan tuppen har galt två gånger, ska du tre gånger ha förnekat mig. Men Petrus försäkrade, om jag så måste dö med dig, ska jag aldrig förneka dig. Och detsamma sade alla de andra. Jesus sade till lärjungarna, när jag sände ut er utan penningpung, påse eller sandaler, behövde ni då sakna något? Nej, ingenting, svarade de. Då sade han, men nu ska den som har en penningpung ta med sig den och lika så påsen, och den som är utan pengar ska sälja sin mantel och köpa sig ett svärd. Jag säger er att med mig skall det ord i skriften gå i uppfyllelse som lyder, han räknades till det laglösa, ty nu fullbordas det som är sagt till mig. Herre, sade det, här är två svärd. Det är bra, svarade han. Sedan gick han med dem till ett ställe som heter Getsemane. Där låg en trädgård som han och lärjungarna gick in i. Också Judas, han som förrådde honom, kände till platsen, eftersom Jesus och hans lärjungar ofta hade samlats där. Jesus sade till lärjungarna, sitt kvar här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Zebedaios båda söner. Sorg och ängslan kom över honom och han sade till dem, min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka med mig och be att ni inte utsätts för prövning. Själv drog han sig undan ifrån dem, ungefär ett stenkast, föll på knä och bad att få slippa denna stund om det var möjligt. Han sade, Abba, Fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig, men inte som jag vill, utan som du vill. Han gick tillbaka till lärjungarna och fann att de sov, och han sade till Petrus, Simon, sover du? Ni orkade alltså inte hålla er vakna en enda timme med mig. Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill, men kroppen är svag. Sedan gick han bort och bad för andra gången. Fader, om denna bägare inte kan gå förbi mig, utan jag måste tömma den, så låt din vilja ske. När han kom tillbaka fann han återigen att de sov. De orkade inte hålla ögonen öppna, och de visste inte vad de skulle svara. Han lämnade dem och gick bort och bad för tredje gången och sade, Fader, om du vill det, så ta bort denna bägare från mig, men låt din vilja ske, inte min. En ängel från himlen visade sig för honom och gav honom kraft. I sin ångest bad han allt ivrigare och svetten droppade som blod ner på marken. När han steg upp från bönen och kom tillbaka till lärjungarna fann han att de hade somnat tyngda av sorg, och han sade till dem, ja, ni sover och vilar er. Det räcker nu. Stunden är inne. Människosonen ska överlämnas i syndarnas händer. Stig upp, låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Medan han ännu talade kom Judas, en av de tolv, som kände till platsen. Och med honom en stor folkhop med svärd och påkar utsänd av översteprästerna och folkets äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. Den som jag kysser är det. Grip honom och för bort honom under säker bevakning. Jesus, som visste om allt som väntade honom, gick ut till dem och frågade, vem söker ni? De svarade, Jesus från Nazaret. Han sade, det är jag.
Bland dem stod också Judas, han som förrådde honom. När Jesus nu sade, det är jag, vägde tillbaka och föll till marken. Han frågade dem igen, vem söker ni? Och när de svarade, Jesus från Nazaret, sade han, jag har ju sagt er att det är jag. Om det är mig ni söker, så låt det andra gå. Till det som han hade sagt skulle uppfyllas. Av dem som du har gett mig har jag inte låtit någon gå förlorad. Judas gick rakt fram till Jesus, hälsade honom med att säga rabbi och kysste honom. Jesus sade till honom, min vän, nu har du gjort ditt. Judas, förrådde du människosonen med en kyss? Då gick de fram och grep Jesus och höll fast honom. När de som var med Jesus såg vad som skulle hända sa de, Herre, ska vi ta till våra svärd? Men Simon Petrus, som hade ett svärd med sig, drog det och slog till mot överste prästens tjänare och högg av honom det högra örat. Tjänaren hette Malkus. Men då sa Jesus, nu räcker det. Till Petrus sade Jesus, stick svärdet i skidan. Alla som griper till svärd ska dödas med svärd. Tror du inte att om jag bad min fader skulle han genast skicka mer än 12 legioner änglar till min hjälp? Skulle jag inte dricka den bägare som fadern har räckt mig? Men hur skulle då skrifterna kunna uppfyllas som säger att detta måste hända? Och han rörde vid mannens öra och lekte honom. Sedan sade Jesus till de överste präster och officerare vid tempelvakten och äldste och till folkhopen som hade kommit dit för att gripa honom. Som mot en rövare hade gått ut med svärd och påkar. Dag efter dag var jag hos er i templet och ni lyfte inte er hand mot mig. Men detta är er stund, nu har mörkret makten. Men allt detta har skett för att profeternas skrifter ska uppfyllas. Då övergav alla lärjungarna honom och flydde. En ung man som bara hade ett linneskynke på sig ville följa med Jesus. Honom tog det fast, men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. Älske Herre och Konung, Jesus Kristus. Aldrig ska jag glömma den natten i Getsemane. Aldrig ska jag glömma något av allt det goda som du har gjort mot mig.
genom ditt lidande i Getsemane och på korset och i kraften av din uppståndelse har du fullständigt löst mig från mina rädslor och bekymmer. Du har förlåtit mig alla mina synder och botat alla mina sjukdomar. Du har räddat mitt liv från graven och krönt mig med nåd och barmhärtighet. Du har fyllt mitt liv med allt gott och du gör mig ung på nytt som en örn. Herre, den gången i Getsemane bad du att Faderns vilja skulle ske, inte din egen. Nu är det min tur att be den bönen. Vilken dag som helst kan vara min sista. Nu tänker jag på det som du lärt mig. Abba Fader, ske din vilja, inte som jag vill, utan bara som du vill. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen.